13:30 börjar andra. Härligt då. Då är den klar 14:15. Ja, då så är det slut. Ja. Så man kanske kan gå in på just den matchen. Slut står det nu också. För 0 minuter sedan. Så det tog slut nu då. Vilken var det? Vad spelades som spelades? Körnlund. Har du fått någon så här restriktioner eller sjukgymnastik? Ja, det är helt still 4 dagar sedan på måndags. Ja, jag kanske fuskat med. Men sen så ska hon återkomma. Jag sitter och käkar väldigt mycket rent. Ja. Men vi ska höra vad som 10-14 dagar skulle höras. Om jag fortfarande ont eller problem, då kommer de göra en magnetröm. Men du ska hålla dig ganska lugn. Ja. Sen vet jag inte om det blir lite styrketräning. Det gör jag aldrig tidigare, så det kommer ju funka. Ja, just det, men... Inte min. Ja. Det var ont, fast det andra skäl. Ja, ja. Shit, vilken värme. Riktigt skönt. Det är nästan så att det är skönt när det vädrar till lite i vinden. Ja, det blev väldigt... Ja, dunjackan nu, liksom. Det var ju helt fel. Ja, jag kommer förbi snart igen. Ja. Det är
Jag tycker att det är fint. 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 Jag tycker
Spidokommentarer. Ni kanske vill vara med då? Har vi lite kommentarer inför matchen? Du, ett tips då. Stäng av dem på 45. Nej, men jag sa att jag kan få. Det kan bli 90, det kan bli 45. Antingen så är det 90. 45 minuter på 45. Ja, just det. Då kan man göra. Men det är fel. Det var många kommentarer i publiken, men jag har gjort när någon ställde. Okay, no.
Ja,
Nej, nej, nej! Måste man få det? Ivan! Jag klappar upp honom! Ja, det tror jag. Annars känner du inte ett skit. Hello.
Jag har inte två fotboll på en spelare.
fan vad det är. Charlie, du har en snus under foten.
Om det är här så gör han att det är stödigt här som om
kom igen, det blir inte aktivt. Jag borde ju veta. Min hand. Så 1-0 värmde 32 minuter in i första halvlek. Det har blivit mycket bättre. Går du på en vann?
Bra press. Thank you.
pass. Nice. En minut kvar till full tid i första halvlek. Jag tycker vi kör zigzag. Men alla är vid de två.
Alla är ja, vi säger ingen tar cola. Nej, annars blir det. Är vi åtta? Jag kan ta en lopp. Går det? Ja, vänta! Nej, det är kapten Fredrik. Han styr allt här själv. Vi får inte göra någonting. Jag satt den på sekunden också. Det är så... Nej, men man försöker få lite uppgifter då. Men du la ju flera sådana här. Sträng? Eller sträng? Ja, men jag tänk på att jag är klent begåvad. Så att jag glömmer bort vart den är och att jag ska trycka och stanna och sånt. Jag bara... Ja, det här känns ganska stabilt. Ja, det är de här kontringslägena som är så roliga, men de, annars har de inte spelat. Jag bra lydde. Lite svettig inte. Fin. Sorry. Det här är bra. Bra boys. Fan vad bra boys. Första. Mille. Riktigt bra. Bra jobbat, jag vet. Thank you.
När man är president och klubbdirektör och... Ja. Thank you.
Andra halvlek 2-0 till Värmdö. Jag representerar honom. Åh, låg ni på.
Thank you.
Kan du gå så till Kane och säga att han lägger den? Säg till Kane och säg att han ska lägga den vid sidan av stolpen. Jag ska klicka, alltså jag ska...
Yeah!
Sätt dig framför Stefan så kan han hålla... Jag ser ju
Värmde. 15 minuter kvar till full tid. Jag kände skor.
så här 3-1. Va? Det är sant. 3-0 ska det vara såklart. Som jag sa, 3-1 var det helt fel. Det är 3-0 tyvärr där. Nu är det 12 minuter kvar till full tid. Jag vet inte, jag slår på den här.
Och, ditt sista vatten! Ditt sista vatten! Och jag tog så här mycket av det. Det här såg fint ut innan. Alltså jag har
Och Tom Sjöbrottsson. Just det. I din låt här i livet, du har blivit trumma. Det är inte alla som har blivit. En minut kvar till ordinarie tid. Nu är vi på övertid, en halv minut. Ja.
filmar du med? Klart du ska vara med. Jag har sökt fel. Det är bra kör, bra. Härligt. Mackan. Bra Gustav. Bra Emil. Vilken gäng. Eller hur? Du visste det. Du visste att vi skulle ha det. Lördag 19. Ja. Du måste ha lite rullar. Hej! Vi är ju ett gäng som vill ha skjuts. Jag, Arvid, Josse, Elsa, Melker. Precis. Och så, ja. Bra, bra. Ja, yes. Ja, bra, bra. Puss. Som en sån här. Nej, det är mer än 50 här. Ska vi ha det nu börjar med 60. Vad sa han? Jo, han skulle åka. Och han hade ju inte åkt ännu. Ja. Hemma. För farfar och Gunilla var nog ännu kvar. Vi får han köra hem något sen. Ja, det är nu säger vi. Eller ska vi kolla hur mycket... Vi är så många liksom. Jag tänkte det också. Ja, men för annars är det typ dela upp vad som är som vi ska. Nu ska jag ta en trapp, en som ska hämta något paket och sen vill jag mycket handla. Handla kalaten där. Vad? Vänta. Men vad är det du ska få hämta? Jag ska hämta paket. Thank you.
Tack så mycket. Du måste ju också byta. Det är inte så att man äter någon som ligger mot dig. Det till och med så. Okej. Var på vinner du uppe? Vad sa du? Var på vinner du uppe? Ska de där uppe? Ja, det går matchen som har precis varit klar. Jag åker här och kolla. Ja, Petter. Sixen åker med juni. Så vi kan åka. Då är det liksom så.